Sommaren börjar nu gå mot sitt slut och vi har faktiskt fått tillökning i familjen. Det här är lilla Molly och hon är en alldeles liten speciell irländsk setter. Hon ska nämligen bli, förhoppningsvis då, bli en diabeteshund till Nike. Och det är väl egentligen en för stor hund för att vara en knähund, men jag tycker sen vi fick henne så har hon legat så här hela tiden. Det är jättemysigt. Idag så ska vi prata om ett dygn. Och hur det kan se ut i en familj när man har ett barn med diabetes typ 1. Jag vill därmed bara påpeka innan att det kan variera oerhört mycket från familj till familj. Hur det ser ut och vilka rutiner man har och när man mäter och så vidare. Så att detta är liksom bara i vanlig ordning vår vardag vi kommer att visa. Filmerna är ju till för att upplysa och visa hur det ser ut i vår familj och det har vi försökt filmatisera idag. Men både jag och Finn, vi pratade lite om det här att det är inte riktigt sanningsenligt. För vi visar ju faktiskt bara när allting funkar väldigt bra i vår familj. Och som idag har vi filmat en lördag. Vi har inte haft några tider att passa, inga aktiviteter, inga kompisar är på besök. Så att det har varit väldigt välorganiserat från fokus till allting. Så ser ju egentligen inte en vanlig dag ut, det kan ni ju själva förstå när vi har liksom superstressade till en massa olika grejer. Inte heller visar vi när Nike får raseriutbrott för att hon är väldigt låg eller att hon är på väg ner snabbt.
eller att hon är ledsen eller att hon är hög och får dimsyn eller ont i huvudet. Alla de här symptomen som Nika upplever, de här grejerna visar vi inte, så att det ni ser får ni också ta med en nypa salt, för det är när allting funkar väldigt bra. Vi visar ju inte heller när vi håller på att slita oss i håret för att vi är så trötta, utan idag har varit en väldigt bra dag. Nästa gång ni ska se så är vi faktiskt i min klass i ettan. Och ni får gärna hänga med.